Hejsan damer och herrar och hallå, välkomna! Ja. Om ni kollar framför oss så har jag och Nalle införskaffat oss lite nya grejer till våran lilla studio här. Eller hur, Kalle? Yes, vi har införskaffat en sån här stekpanna med en panna liksom. Exakt. För idag ska vi nämligen fritera saker. Framför oss har vi någonting som jag och Jonas valt att kalla för en fyrastegsfritering. Det är att allting man friterar doppar man först i mjölet, sen i ägget, sen i cornflakesen och sen rakt ner i den glödheta oljan. Precis, och då blir det ju friterat såklart. Och något som är gott som blir friterat blir ju ännu godare. Mm, precis. Och det jag och Kalle har köpt idag, det är massa snabbmat. Så precis. Det ska vi fritera idag. Så idag kommer vi fritera allt från hamburgare till sushi. Exakt, häng med. Ja. Men det är, grejen är, det är farligt att jobba med olja på grund av att det blir så jävla varmt och det kan börja brinna. Exakt. Och någonting jag lärde mig när jag var hos brandkåren när jag var liten, det är att man inte ska hälla vatten på det, utan man ska kväva elden med ett lock. Har man vatten på det exploderar det med det. Exakt. Vi tar heller inget ansvar om ni gör det här själva. Nej, precis. Vi avskriver oss allt ansvar för era dödsfall. Ni får sköta er själva egentligen. Vi är inga pappor. Det första vi kommer börja med är nämligen att fritera en pizza. Yeah. Det är en margarita som vi var och handlade tidigare. Oh, jävlar den som glaskar. Kolla hur den ser ut. Den läskiga margarita, den ser ut helt orange ut faktiskt. Aj, aj, aj. Det är säkert gott. Så här har vi den här slicen kan vi i alla fall köra. Är det gott? Kör vi flera? Ja, vad fin den är. Vi kör igång då. Jag börjar alltid med att doppa den här i mjölet. Precis. Nalle är första ansvarig över mjölansvarig. Ja. Och äggansvarig. Är du säker på att du gör rätt ordning? Ja, grejen är jag har gjort det här hemma förut. Jag gjorde fel ordning faktiskt. Mm. Så det ska vara den här ordningen, även om det är konstigt. Sen är det äggen. Och sen bam ner i cornflakesen sådär. Det här är alltså den som kommer vara den krispiga ytan. Det är gott ut faktiskt. Jävlar, det var verkligen man blev kladdig för det här. Det är nu fin. Lägg ner den här nu Jonas. Det här kommer bli grymt. Vad ska jag lägga ner? Ner med den. Okej, nu åker jag ner. Den håller på att nästan gå sönder. Vi går över rakt till frying cammen. Tvätta i händerna. Ja, den är igång ja. Vi kan kommentera i frying cammen. Ja, då väntar vi spänt på att se vad som händer. Nu kan vi se här i kameran när den bubblar till lite. Ja. Nu är det bara att sitta och vänta tills den här pizzan är klar. Vad fin den är! Åh, frying cam, what you say? Det här börjar bli friterat nu. Ser du den Nalle? Det luktar asgott. Tror du det är klart? Nej, inte än. Det luktar faktiskt asgott. Vad fint det är! Oh. Ser ni hörni? Det här är det bästa vi har gjort, eller hur? Jag tror det. Så skaka av lite. Den är helt knap. Herregud! Jag har aldrig sett någon vackrare, men det här är ju fantastiskt. Nalle, fram hit med tallriken. Där är den. Skaka av den lite. Ser ni hur fin den här är? Skaka av den lite. Det här är ju vackraste jag har varit med om. Här har vi då alltså friterad margarita. Fy fan, har den för bra? Jag tror den kan vara lite varm. Okej, vad ska vi göra då? Vi ska smaka av. Vad jävligt bra det här. Jävlar vad gott det var. Det var jävligt bra faktiskt. Och jävlar vad smarrigt. Ska jag ge en bit till Jonsson och kulan? Nej, skit i det. Det här var så jävla gott så att nu äter jag upp hela. Grejen är vadå, alltså, det där är ett bra koncept, friterad pizza. Verkligen. Vi borde öppna restaurang när vi serverar varandra friterad. Ja, verkligen. Jag och Nalle, vi delar med oss om våra mathemligheter. Mm. Så det här kan ni lätt göra hemma, alltså. Det var jävligt bra. Se bara till att hålla värmen under kontroll. Liksom. Men nu ska vi gå vidare. Och vad ska vi fritera nu, Nalle? Nästa grej är, jag har lite låda här från 7-Eleven faktiskt. Oj. Två stycken korv med bröd. Wow. Jag tycker det är nice att ligger i sådana lådor faktiskt. Ja. Där har vi en korv med bröd. De hade blivit lite kalla men allt blir varmt i fritösen. Nalle, doppar du igång korvarna? Mm. Vi kör samma teknik som förut. Då ska du ner i ägget. Mm. Då sen ner i själva. Då får vi se här hur det här ser ut. Wow! Nu är det direkt. Nu är det drag i våra fritöser. Nu hamnar korven upp och ner. Eller vart ligger korven? Åkte den nu? Ligger lådan. Nej, Kalle, den skruvar på sig. Korven. Tryck ner hela under ytan då. Sådär! Kolla här, vad har vi här? En liten korv! Visar med kameran. Ja, den kommer här. Jag håller den under så den droppar. Kolla vilken korv. Det ser ut som den har legat på havsbotten i 20 år. Men jag tror det här är gott. Jag delar. Vill du dela den där i två då? Mm. Det är crunchy. Nice. Här ser man ju då att det är faktiskt en korv inuti. Mm, en korv inuti den. Så vi hugger in direkt då. Det kommer att vara varmt att bara skapa i sig.
Det är gott också. Allting blir bättre. Mm, åh jävlar. Ja, vadå, det går ju inte att, verkar inte gå att misslyckas med det. Nej. Den ser ju ut som ett lik lite. Vill du smaka min också? Nej, vill äta min också? Så jag är inte jättehungrig faktiskt, men... Yes, det var korven! Vad tyckte du om korven då? Jag tyckte den var god, jag tyckte pizzan var godare. Jag tyckte osten blev bra med pizzan när det smältes lite där inne. Ja, jag tyckte nog korven var godare. Vi har, ska gå till nästa grej. Och det är direkt från stekpannan på McDonald's faktiskt. Exakt, det är nämligen... En cheeseburgare och även en Big Mac. Vi börjar med cheeseburgare. Får se hur det går. Om man tänker på nyttigheter. Ska man inte kolla på programmet? Nej, precis. Eller jo, det kan man göra också bara för att få... Ibland kan man räcka med bara kolla problemet. Här har vi en cheeseburgare som nu är friterglaserad. Och den ska nu ner i frityren. Wow, baby! Ja, den där gillar den. Nu simmar den här, det lilla barnet. Ja, jag kan inte bara sitta mina fingrar hela tiden. Ja, jag tror det är bäst. Det kommer ändå doppas igen. Om du är för alltid kladdig. Åh, nu ser man, jäklar. Den går snabbt nu alltså. Nu går det snabbt, verkligen snabbt. Här, och det ser ut som en liten bulle bara. Den är klar nästan. Ja, den är ju klar. Den har uppe. Ja, nu ska den upp, nu ska den upp. Kolla här, de är fattat här över. Har ni sett något så här härligt? Det ser ut som en liten mugg där alltså. En friterad cheeseburgare. Friterad cheeseburgare. Är det osten som har blivit så här? Ja. Inside a fry. Det här kan nog vara det bästa som finns faktiskt. Oh, jävlar. Jag tror det inte skulle bli så jävla bra. Det här är ju avskott ju, eller hur Nalle? Ja. Oj, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara mig. För det här var verkligen jättegott. Grejen är att man har ju en friterad burgare framför sig. Och det som händer i munnen, det är att vad heter det först, smakar det lite så här frityraktigt. Eller hur? Det är avskott, Jonas. Men när man väl... Ja, det här är... Det var för att jag hade goda fräter på länge. Det är ju runt kanten där. Runt kanten där, det är ju helt sjukt gott det. Alltså, Ja, jävlar. Jag kommer aldrig mer äta en vanlig cheese. Det kommer inte gå att äta en vanlig cheese. Yes, då kör vi vidare på Big Macen. Exakt. Det var vi också handlade på McDonald's och jag har verkligen stora förhoppningar på den här. Den här kan bli rejäl faktiskt. Om cheeseburgaren var sådär god så vet jag inte hur Big Macen kommer tolkas. Jag tror det här kan vara det bästa faktiskt. Jag tror att cheeseburgaren än så länge var det godaste. Nej. Det ramlade så här. Det här kan inte hända innan. Nu får hålla okay. Den. Och vad tung den är. Den är som en 10 kilo tyngre. Åh, jäklar! Men ser god ut! Den ser jättegod ut. Jag tror jag kommer bli galen av det här alltså. Visa personerna som kollar på oss. Ser ni där? Vad vi precis snart alldeles färskt ska tugga i. Det är bara lite varmt. Jag inhalerar röken. Ja, Kalle kan knappt bärga sig. Han skiter i om det är varmt. Han hoppar på burgaren. Och han är igenom. Hur smakar det? När Nalle gör så där, då vet man att... Att det här är så jävla gott. Det är fan... Att det är så jävla gott. Det är helt sjukt, måste jag säga. Nu måste jag in. Det är det jävligt alltså. Jag tror jag kan bli torsk på det här faktiskt. Big Mac är godast, tycker jag. Oj, jävlar vad gott. Vad säger du, Jonas? Alltså det är på något sätt som att göra snabbmat ännu snabbare. Då är det dags för det sista då. Det här är vårt lilla wildcard faktiskt. Vi har ju typ bara gjort grejer nu som är snabbmat som ändå är gott från början. Och ja, det sista är sushi. Sushi serveras i kallt. Det kommer bli varmt. Det kommer bli friterat. Hur fan kommer det smaka? Alltså jag gillar sushi som fan innan jag åt det till lunch där faktiskt. Och jag vet att Jonas gillar sushi. Ja, jag tycker det är ingen favorit sådär, men det är... Ja, när vi är på thai-buffé och sånt, då käkar vi rejält med sushi. Ja. I den här så är det alltså lax, avokado, gurka, krabba, ris och sjögräs runt. Sen har vi också en sån här vanlig lax. Vanlig liten fiskrulle liksom. Vi tänker att vi behöver ju bara fritera dem då. Precis. Jag är väldigt tveksam på om det här kommer smaka gott ens. Alltså. Ja, men det blir kul att prova alla fall. Varm sjögräs och... Varmt ris är gott och varm lax är gott och varm avokado, jag vet inte. Jag tror inte jag ätit varm avokado förut. Då lägger jag upp en lax här också. Vi börjar med laxen och släpper ner den. Maki? Den verkar sitta kvar i alla fall. Får se på framåt. Men det är väl nere så... Jag låter den snurra lite. Det här behöver inte friteras så länge. Nej, jag tror att det kommer gå snabbt. Och nu hissar vi upp lax. Laxen. Jag ska slice upp den. Yeah, buddy. Ja. Jag får se med det här. Jag tror inte att det är någon höjdare, men... Man kan inte... Man kan inte prova det. Exakt.
Vi doppade lite soja alltså, man får mycket. Jag skulle aldrig äta sushi utan soja. Så varför skulle man då äta friterat sushi? Ja, man ska göra wasabi i sojan egentligen, men nu skiter jag. Ja, du kör bara sådär. Doppar vi. Det var gott alltså. Varför är det gott? Varför är det gott? Varför är det här gott? Jag tyckte man hånder det. Jag tyckte det här var typ godare än några av de andra grejerna. Nej, jag vet fan vad jag tycker om det här. Jag tyckte om det så fan faktiskt. Vill du? Vi kör vidare på macken. Jag tyckte inte det var så gott. Man kände laxen var typ varm liksom. Mm, jag gillar ju lax ju. Ja. Då tar jag laxbitarna för krabban då. Okej, okay. Jag tar med en krabba. Så ner i... Shit. Det var just det att den var tillag... Nej, vad i helvete hände? Det är gott alltså. Gillar inte. Jo. Macki var gott. Ja. Friterad sushi, tummen upp. Oh, var det den där rullen smakade gott? Jag tyckte båda var goda. Det blir lite varm lax tillagad lax faktiskt. Ja, jäklar. Bra grejer. Sushi funkar också att fritera. Finns det något som inte funkar att fritera? Mm. Det är frågan. Alltså det, sushi, jag är lite tveksam till det. Bara, det kanske blir lite äckligt och varmt och det kanske passar med olja och cornflakes. Mm. Liksom. Men tydligen så var det gott. Allt blir gott. Vi har inte gjort något idag som har blivit äckligt. Nej. Ja, så där damer och herrar. Det var allt vi hade för idag. Och ja, det här var ju en ny grej som jag och Kalle ville testa. Mm. Så om ni vill att vi gör fler såna här videos, då ska ni likea den här videon. Precis. Och glöm även prenumerera för att se de här videoserna. Precis. Och glöm inte att likea och subscribe. Och sen också har vi bestämt att kommentaren som får mest likes i kommentarsfältet kommer vi fritera oavsett vad det är, så länge det inte är giftigt och vi dör. Exakt. Så skriv nu i kommentarerna något som ni vill att vi friterar. Så gör vi det. Hej. Det är fest hos Nalle. Efter fest hos Nalle.